med gas. I Sverige är det okej. Men vänta ett ögonblick. Är du på krav så här är det inte. Och bryta ner den här. Verkligen, sa jag. Vill du vara snäll och tala ur skägget, kvinna? Vad fan är det du säger? Men Moreno hade tydligen ingen lust att upplysa honom mer på den punkten. Jag höll på hela natten. Vad fan? Jag har ingen aning om hur det här var här. Okej, när var det här då? Jag vet inte. Vad heter det? Oj! Vad fan? Tutar håller på. Mot öga med det ändå. En av de klättrande polismännen kom upp till vägbanan med en plastpåse innehållande ett mörkt föremål som Münster inte kunde identifiera. Om man inte räknade in tjänsten åt försäkringsbolaget, vill säga. Men den hanteringen förde egentligen inte under hans privatsnokade verksamhet. Det var någonting annat. FB trodde fru Hemland möjligen var deprimerad. Ingen aning. Varför frågar ni det? Det finns ju en möjlighet att hon åstadkom olyckan på egen hand, så att säga. Helvete! Att hon tog... Jag måste köra på kraften här. Någon som körde mot rött framför mig. Jag fick broms. Jag har ju... Jävla cyklist. Det gäller inga regler. Hade vi fått någon vadå? Någon tapet för... Läget, sa Radovic. Läget, upprepade van Wetra. I stora drag. Jag körde någonting
Rotan och men som kanske kvinna så att han vet han vet i livet att då sätter jag rota jag det är säkert det är så det är så det vi lägga upp och allt med så någon spik. Beslöt dock att skjuta upp alla funderingar på den och betraktade istället Ulrike Främling. De 11 sidorna. Och fan vet den hade haft en halvtimme på sig att rulla tummarna. Det hade inte gjort honom mildare till humör. Klar? Frågade han när Radovic. Liksom kavaj. Polisen behjälplig på alla upptänkliga sätt. Det tackade Radovic för och torkade bort en imaginär svettdroppe från en tinning med hjälp av ett pekfinger. Skulle ni kunna tänka er att redogöra för vad som inträffade igår kväll, bad han. Så som ni berättade för mig, så att mina kollegor kan bilda sig en uppfattning. Kollegor? Fan vet den undertryckte en impuls att protestera. Ulrike Främling nickade. Many of you are not yet a subscriber. Please, help me hit 20,000. Ja. Can't be good for my lungs. Chain smoking your love.